Ja, så jag glömde sätta på mig hår. Jag också. Nej, du kom stäng. Jag vill bara med. Så stick härifrån. Ja, exakt. Kajsa. Alltså såg du hennes cykel? Den är så liten. Den är så liten. Alltså. Min docka kan cykla på den. Hennes cykel är så liten. Alltså babys. Alltså hon hoppar som en kanin. Jag vet. Sluta kasta papper! Lyssna! Kasta inte! Men ni kan gå runt i skolgården och kolla om den finns där. Om den inte finns så kan ni gå in i klassrummet. Kolla, vi kommer hitta den. Du borde bråka med henne eller? Ja, kanske hon hämtar den till dig. Vi går. Med den här kortfilmen vill vi visa att man inte ska mobbad och illa behandlad. Och man ska absolut inte bli utfryst i skolan eller någon annanstans. Hashtag stoppa mobbning!